A warm welcome to this digital opening of the Craft Students Graduation Exhibition. My name is Katarina Andersson and I'm the program director of the master's program in craft. That we can be here today in this beautiful hall was not a foreseen event during the past year. Our graduation class have had to get used to quick changes, short turnarounds, unstable Zoom links and uncertainty. Despite this, everyone in the class has stayed focused, worked hard, and delved deeper into their research questions and identify their area of interest. The common theme of the graduation project is around objects, materials, and process as carrier and creators of meaning. I turn directly to the students. Thank you. You have done well. You have shown fighting spirit and strength. You are ready for the future as artists. You have been there for each other during these 2 years, and I hope you will continue to be there for each other in the future. Keep up the energy and drive that has been required of you to pursue your artistic projects despite restrictions, distance, and limitations. I would also like to thank my colleagues Anna Wolgers, Professor of Textile Art, and Yuka Oyama, Professor of Jewelry Art, who guided, supported, and challenged the students during these 2 years. Annie Johansson, Helena Engerås, Elinor Gustafsson, Caroline Claesson, Charlotta Klingström, our skilled and always supportive technicians who have been on site at HDK throughout the year despite the pandemic. All the other teachers, Clara Brynge, Märta Mattsson, Amelie Engström, David Karlsson, Renata Francescon, Nils Kristoffersson, Emma Linde, Magnus Haglund, Sarah Smith, Jessica Hemmings, our PhD students, Rosa Tolm Clausen, Emily Röndahl, Gustav Thane, all of you who makes the craft program the generous place that it is. I would also like to thank Henrik Sputnes for inviting us to exhibit in this fantastic and prestigious venue, Kronhuset. Kronhuset will be open for the visitors during the exhibition. Before we shift our focus to film tour of the exhibition, I would like to turn to the students again and thank them for the unforgettable time we have spent together. Now it's time to step out and shine.
Jag heter Nils Toffersson, arbetar som programansvarig för konsthantverksprogrammet på HDK-Valand i Göteborg. Examensstudenterna är textilkonst, keramikkonst och smyckekonst på den nya institutionen HDK-Valand har gjort något enastående detta året. De har genomfört djupgående konstnärliga undersökningar i sina respektive material och metoder. De har utvecklat förståelse och förmågor i att arbeta med konstnärliga projekt tillsammans med varandra och en extern institution. De har undersökt vad ett möte kan vara och hur deras verk agerar och kommunicerar deras idéer. De har tittat bakåt och framåt och på sin samtid för att formulera konstnärliga frågeställningar att undersöka i sina examensarbeten. Under 11 veckor har de med ett oerhört fokus och allvar investerat sina kunskaper om material, tekniker, de fält de verkar inom och tematiska ingångar in i projekt som betyder mycket för dem och som för det samtida konsthantverket framåt. Att de trots exceptionella omständigheter och en begränsad tillgång till lokaler och utrustning lyckats genomföra djuplodade konstnärliga undersökningar som resulterat i intressanta gestaltningar samt producera en utställning som in i det sista svävade i osäkerhet vittnar om att det finns robusta konstnärliga förmågor och självständighet som bådar gott för framtiden. Många av verken i utställningen undersöker det fysiska rummet och det intima mötet med betraktaren. Berättelser som springer ur det självupplevda och det relationella spelar en stor roll i flera av verken. Det verkar finnas en vilja till och en antagen utmaning i att befinna sig i en osäker position i relation till material och tekniker och genom detta erövra nya kunskaper och metoder i de material som de undersökt. Det är med stor fascination och vördnad över vad studenterna i keramikkonst, smyckekonst och textilkonst har lyckats genomföra under sina examensarbeten som jag gratulerar de medverkande studenterna till en väl genomförd utställning. Grattis allihop och lycka till! Tack!